Ibra is in the building. And I'm saying, yo, it's the boy Ibrahim Ba. Lyssna mannen. Jag satt här med en och gjorde en reaction video på den här killen Mehmed som the original diss track till Ben. Så jag tänkte, jag gick inte djupare in i det där mannen så att ni hänger med. Den här killen dissade Ben bara för Ben gjorde en raplåt som heter Benny van de Folly. Jag ska se vad jag ska vara ärlig mannen. Den där låten, den var fire. Så den här killen kom med en atombomb, boom. Jag tror han hade förstört Bens karriär. Så idag jag håller på att scrolla genom YouTube. Jag har sett Ben har också gjort en diss track till den här killen. Number one trendy mannen. Så för att ni ska hänga med här. Ni ska få se lite av det här första disslåten till Ben innan vi går till Ben, förstår ni? För jag ska bryta ner det här till er, förstår ni? Den här videon kommer vara lång. Den kommer vara lång så ni fattar. Så ni vet redan nu, förstår ni? Vi börjar med Mehmed, the original. Hans diss. Jag har spolat fram lite så att ni får se exakt där. Den delen jag tycker är bra. That's tough! Jag borde inte skita i rappa, jag vill inte borta det stille. Vad vill jag byta till göra kan in i, jag tog den i klippet. Jag vet att den laddade till veckan, det spritter. Jag äter den stanna, jag är krokodilen. Jag är bättre än dig, bebek, tror jag trygg. Jag släppte den själv, men tappade milen till nummer 2. Alltså bars! Så Ben, jag vet inte om du kommer sitta och kolla på den här videon, I don't know. Bro, när jag såg det här, när jag hörde det här, jag trodde inte att jag trodde killen hade förstört ditt liv, bro. För jag kan tänka mig när du satt och kollade på den här videon. Du satt och åt glass. Glass. Och pappershanddukar så du kan torka dina tårar, bro. Men jag kan ha fel. För vi ska gå över till din låt snart. Jag hoppas du har mördat den här killen. Fattar ni? Vi gillar sånt här. Vi gillar när ni svenskar dödar varandra, när ni dissar varandra och såna här grejer. Så vi kan också luta oss baka. Bro, vi har dödat varandra för mycket, mannen. Vi dör hela tiden. Nu, när ni slaktar varandra på rap battle, vi gillar sånt där. Vi vill också njuta lite av er, förstår du? Han är Champions League. Så det var det för den här. Om ni vill se den här, bro, sök på det där Mehmed, I'm the original. Jag kanske lägger upp länken nedanför, men vi går vidare till Ben. Nu det handlar om Ben. Den här killen Ben har också gjort en diss track till tillbaka, förstår du? Jag säger så här, Ben. Bro, jag vet hur svag du är, bro. Jag såg din video när ditt ex gjorde slut med dig, bro. Du satt i kameran och grät, bro. Jag förstår det är jobbigt, bro. Jag har också varit där, bro. Jag förstår det. Men bro, inte framför alla på YouTube, bro. Bro, den kommer vara där forever. You know what I'm saying? Den där videon går inte bort, bro. Men kommer du från det här starkt? Respekt. Så jag ska ge dig chansen att visa vad du går för, förstår du, Ben. Du ska få chansen att visa vad du går för. För den där, han gick in i det, bro. Bro, han gick in i din själ. Om vi skulle börja med lite signalement då. Hur skulle du beskriva gärningsmannen? Alltså, jag minns inte så mycket. Men han är blond. Okej, har du något annat karaktär? Vad ska den här killen föreställa? Polis! Hur ska jag ta den här killen? Jag fattar att det är skönt, lugna er, bro. Men hur ska jag ta den här killen seriöst om man ska föra man har på sig glasögon inomhus? Den här killen säger till mig, hur ser den misstänkta ut? Jag kommer säga, han ser ut som dig. Dumbass. You know what I'm saying? Härsdrag eller någonting som vi kan gå på? Ja, alltså han hade jättestor näsa. Stor näsa?
Och en jättestor panna. Alltså skitstor panna. När han säger jättestor näsa, jag tänker på... Jag ska inte ens se såna där grejer. För jag vill inte få massa hat, man. Känner till alla er. بالعرش نحمد نقعد نسمع نحمد الزيت جميت 2 minut Benny har kryt, dags att ringa akut och hade ingen flex Benny är bra på sex, du kommer få Benny är bra på sex, du kommer få komplex Flex, när kom jag på next, du hjälpte din mamma kolla din panna Ey lyssna, det här, jag måste bryta ner det här till er bror. Han sa din japp din mamma bror. Det där hade jag dit. Man säger inte så till en blatte. Hur mycket du är en freestyler mot en blatte. Man vänta. Jag trodde det spökade i min lägenhet eller någonting. God damn. Man säger inte så till en blatte. Jag japp din mamma. Det där, det är en gräns. Men de är svenskar, så det är okej för dem. De där, det är inte så viktigt för dem, förstår du. De säger själv sådana där grejer till sina morsor. That's tough. Mehmed! Bror, du kommer inte komma tillbaka från det här. Hur ska du komma ifrån det här, bror? Du fick stryk i duschen, bror. Ben slog sönder dig i duschen, bror. Killen duschen med keps också nu för tiden. That's tough. Stuff. Att du fakturerar för luften låter som att jonen är kastrerad Det tufflar, hittar mätten, den bör operera En morse, vet att du på natten onanerar I bussen, mot kameran Ben, varför gör du så här mot ditt folk, bror? Varför gör du så här mot den här killen? Hur tror du den här killen kommer må nu när du har släppt den här disslåten? Vi får inte glömma, den här killen, Adam Mehmed, det är en svensk kille som leker en blatte-karaktär, bror. Svenskar, ni är svaga, ni har för mycket känslor. Den här killen, du åt glass när din tjej, när ditt ex dumpade dig. Den där killen, jag vet inte vad han kommer äta. Han kommer säkert äta granater, bror. Bara självmord, bror. Granater, bror. Han kidnappade killen, bror. Jävla sär, vad ska du ens göra här? Fuck din tuffa karaktär, ha Du säger att du gör det för imorgon Hoppar runt, försöker vara funny Du kompenserar bara för det jag faller Inget ser, inget driv, inget bil, knappast skrin Ja, du har rätt, Ben Okej. Ben. Bror, du vann. För du spit bars. Den killen, han spit bars, men bror, jag hörde inte så mycket. Det var som en låt. Bror. Kan ni kommentera nedan för vem ni tror skulle vinna om de här två slogs, han och Mehmed? Om Benim och Mehmed slåss. Vem tror ni kommer vinna? Mannen, jag lägger mina pengar på Benim. Kolla på killen, bro.
Det här är fucking riktig hockeyspelare, bro. Han andra, det är bara en vanlig liten kille, man. Långt hår, så du ser, boom! Han springer iväg. Låt inte luras av att hans karaktärkontot, okej? Den där killen, jag gick in på hans andra kanal. Bro, jag såg mannen. Han satt och åt kräftskiva och såna här grejer, bro. Kräftskiva med sin familj. Sån riktigt svenskarna gör, kräftskiva. Jag vet inte vad Benny gör. Men jag tror han är en riktig hockeykille. Han skulle kunna tackla den där killen. Okej, jag lyssnar. Vänta. Vad är det? Alltså att han hette Mehmet. Och såg ut så här. Ja, ganska exakt sådär. Nej, så här kan man fan inte se ut. Är du säker? Lyssna, Mehmet. Jag vet inte hur du ska komma tillbaka från det här, bro. Bro, vi bara sitter, vi plattar, vi är popcorn, vi har popcorn och sånt där nu. Vi väntar på, du ska komma tillbaka. Du ska gå in i den här killen också. Vi gillar när ni går in i varandra, förstår du. Under tiden, vi fördröjer våran standardtid. Jag vet inte hur jag ska säga det här. Ju mer ni bråkar, det får oss att tänka mindre på att ni kommer snart kasta ut oss från ert land. Så fortsätt dissa varandra, okej? Men det här, han gick in i det hårt, mannen. Det var riktigt bra comeback. Killen stod på en boxningscirkel. Men jag väntar på att du ska släppa en låt så jag kan göra reaction-video innan sen och popcorn. Idag jag glömde popcorn, men nästa gång det blir popcorn här, bro. Det blir fest. Alla ni som vill komma hit och göra reaction-video på nästa låt. Bro, ni är välkomna. Här, sätt er här. Alla från Göteborg, så är hit. Simple. Glöm inte att subscriba. Lägg till mig på mina sociala medier. Kommentera. Peace.